Vad tycker du är det mest speciella med Skottholmsboplatsen? Alltså jag tänker att den är spännande för att det finns så mycket bevarat fastän det är så väldigt länge sedan som de bodde här. Skottholms boplats är från jägarstenåldern och tillhör en av Skånes äldsta boplatser. Platsen var bebodd under mer än 1000 år och där det idag finns land fanns då en stor lagun med öar och sandrevlar. Vid utgrävningar i början av 80-talet påträffades många välbevarade gravar, vilket gett värdefull kunskap om skottholmarna och deras liv. Hur kommer det sig att skottholmarna valde att bosätta sig just här? Ja, om man tänker för 7000 år sedan när de var jägare och samlare och fiskare så är detta faktiskt den ultimata platsen för deras livsbetingelser. Och då var det så att havet gick ju mycket högre upp, så vi står ju i vatten här nu faktiskt. Och ja, det är en strandboplats helt enkelt. Och då har man närheten till havet, men man har också, vilket är jätteviktigt, närheten till sötvatten. Så vi har ju Tullstorpsån här bredvid oss som gav dem allt de behövde av dricksvatten och fiskar som lever i sötvatten. Och sen det som vi nu ser som höjder i det här landskapet, det är ju det som då var ovanför vattennivån kan man säga. Så att de hade både boplatser och gravar uppe på de här två höjderna som man ser här borta. Vad vet man egentligen om skottholmarna? Ja, nu hade man ju sån tur att det var väldigt välbevarat vissa saker här på den här utgrävningen. Och det är ju hittat skelett och gravar på båda de här platserna. Så att mycket kalk i marken gör att skelett får ligga kvar även om det går 7000 år. Och det har gett oss faktiskt ganska mycket kunskap. Det är över 90 gravar och wow. I vissa av gravarna har det varit mer än en individ, och det är män och det är kvinnor och det är barn och det är hundar. Och bara det att det här skelettmaterialet finns och en del utav deras gravgåvor gör ju att vi får en ganska bra bild av dem och av deras samhälle. Mm. Sen är det också mycket som inte finns kvar såklart. Så allt organiskt material, allt de har gjort i trä och i skinn har ju inte blivit bevarat. Så då får man ju jämföra med andra boplatser som är samtida som har haft andra bevarade förhållanden. Mm. Men till exempel såna här harpuner har vi hittat 2 stycken i gravarna här. Vad är det för material då? Och det är ben eller horn som de har varit tillverkade i och används för att jaga säl och kanske tumlare. Men man blir ju såklart lite nyfiken på de här skeletten, så jag tänkte att vi ska hoppa till Trelleborgs museum där Maria träffar en skolklass som ska få utforska de här skeletten lite mer. Varje år tar Trelleborgs museum emot årskurs 3 från alla skolor i kommunen. Jag tänkte faktiskt att ni skulle få vara lite så här arkeologer i vår första övning. På museet har precis en skolklass från Särresjöskolan samlats för att titta närmare på foton av gravarna och försöka tolka vad de ser. Vem är det egentligen som har blivit begravd? Vi har undersökt den. Den är 1 meter och 9 centimeter. Och vi gissade att den var 4 år, för en 4-åring är typ så lång. Efter att ha studerat foton och försökt avgöra om skelettet tillhört en man eller kvinna, barn eller vuxen, så är det dags att få se de verkliga skeletten och även den välkända Skottholmskvinnan. Precis. Så här var ju graven när man hittade den. Och sen när vi har bett Oskar, heter han, som har gjort de här fina rekonstruktionerna. Han är ju fantastiskt duktig. Ni ser ju till och med att hon har lite håriga ben och hon har svettpall i pannan. Det är inte mycket vi vet om kvinnan från Skottholm. Hon var runt 150 cm lång och mellan 30 och 40 år. Men vem var hon egentligen?
Kvinnan som begravdes sittandes på en hög av kronhjortshorn med ett speciellt skiffersmycke om halsen och mängder av pärlor gjorda av djurtänder runt omkring henne. Ja, det vet vi faktiskt inte. Och med denna fråga obesvarad får jag lämna Skatholmarna. Har du tips på en natur- eller kulturmiljö som du tror skulle passa i den här programserien? Hör av dig till mig på natur- och kultur@trelleborg.se.